Ja, nu borde jag befinna mig i, tror jag, mitt i hjärtat av Belgrad. Här är en slags huvudgata. Jag kommer inte ihåg riktigt vad den hette. Men denna byggnad ser väldigt stort ut. Synd att det inte är dag. Det är med strålande sol. Klockan strax före 21.00 lördag kväll den 12 juli 2014. Gagarin på besök i Belgrad. En kort stund. Rakt fram har vi kommersialismens högborg. Massa annonser. Breit. Reklam för absolut dricka och någon bank. Har vi, det här till höger måste vara en regeringsbyggnad. Och så har vi tv eller radioantenner på huset. Nu känner jag igen det här. Det var ju här vi var 2012. Jag var nere vid de här fontänerna. Och bortom ligger McDonald's. Där Anna och Dragan och barnen fikade. Aha. Så här ser stadslivet ut i Belgrad en lördag kväll. Det är ganska behagligt, 28 grader. Full trafik. Solen har inte gått riktigt ner ännu. Ja, mina damer och herrar, här får vi sluta. Nu är det för mörkt för att varken filma eller fota. Nu knatar jag ner för här. Får vi se vad det leder till. Klart slut från Belgrad, forna Jugoslavien, Serbien. Lördag kväll den 12 juli år 2014. Hälsningar, klart slut.